Det er ny straff. Det er straff igjen. Det er ytterligere en straff for Östersund. Nergero er på vei gjennom og stoppes av David Svensson. Strandberg som tvekar inte. Då är det Alex Dyer som får chansen att göra sitt andra mål i matchen. Och Dyer sätter dit den. Det är 5-1 för Östersund. Samma hörn som Nori, men lite högre. Lundin når den inte och Dyer kliver upp på 6 gjorda mål. Nu är då Östersunds bästa målskytt så här långt den här säsongen. Ja, det känns uppgivet i Falkenberg. Det har gjort så en längre tid. Det blir inte bättre av att...